Negativa tal. När kan man använda negativa tal faktiskt? För er som är unga kanske det inte så ofta att ni hör negativa tal. Men minusgrader har ni hört. Så när det kommer snösarna. Snart är det vinter så ni ser. Om det är minusgrader och det är istället av regn så kommer det snö istället. Så kan man tänka. Vad är negativt tal då? Negativt tal är hela tiden mindre än noll. Så om det är noll där, alla som är vänster till noll, det är negativa tal. Så negativ är det största. Och sen mindre och mindre. Alltså man kan tänka på kallare och kallare. Och då kan man använda speciella regler när man adderar och subtraherar negativa tal. Och de säger när man har de som är bredvid varandra, kanske jag kan bara göra så här. Om de är bredvid varandra, den här, två här, den och den. Om de är bredvid varandra, är inte lika, så får man en minus där. Exakt samma där. Har man bredvid som är lika, så blir det plus. Det är det som är regel. Och det är exakt samma som den som regel som vi har i med addition. Ställer sen 2 minus 3 betyder att vi börjar med 2. Och sen om det är minus så går vi till vänster. Så 1, 2, 3. Alltså 2 minus 3. 1, 2, 3 steg. Så hamnar man i negativ 1. Det är därför att det är svaret negativ 1 där. 2 plus 3 betyder att vi börjar fortfarande med 2. Men vi ska gå till höger. 1, 2, 3 så hamnar man till 5. Multiplikation och division, den annan regel som gäller. Vad är det för regel som gäller då? Ni ska bara räkna hur många negativ som ni ser. Till exempel, ser ni bara en negativ, så det är hela tiden negativ som är svar. Bara en negativ, och det är negativ. Alltså det är samma sak som, ja, det är många av er kanske som tänker så här. Positiv multiplicerar med negativ så får man negativ. Eller negativ multiplicerar med positiv så får man negativ. Bägge två den här är negativ. Alltså den här. Så får man. Men om det är negativ multiplicerar med negativ då blir det positiv. Ser ni att det finns en där. Då har man den. Har man 2 då har man positiv. Har man 3 då är det negativ. Till exempel negativ multiplicerar med negativ multiplicerar med negativ. Den här blir positiv. Så har ni bara en kvar. Då är det positiv igen. Så om ni har ojämna stycken negativa. Alltså en styck negativ. 3 stycken negativ. Det är den negativ. Eller 5 stycken negativ. Det är hela tiden negativ. Men om ni har jämna antalet negativa. Alltså 2 stycken eller 4 stycken. Då hela tiden är det positiv. Och det är samma med division. Exakt samma. Det finns ingen skillnad mellan multiplikation och division. Ser man bara en negativ. Ska kanske ta där också. Så kanske det här har ni lärt er. Förut att om man har negativ. Dividerar med positiv. Så får man negativ. Har man positiv. Dividerar med negativ. Så har man fortfarande negativ. Men om man har 2 negativa. Negativ dividerat med negativs, du har 2 negativa, då blir det positiv. Kom ihåg det och försöka göra dessa. Fastnar ni någonstans, fråga era lärare. Men i framtiden kommer jag att göra video på dem också.